Välkommen till ett nytt avsnitt av serien Från Egypten till Kanan. Du som lyssnade på och såg på förra avsnittet kommer kanske ihåg att då handlade det om att Gud kallade Mose för att befria Israels barn ifrån slaveriet i Egypten. Och efter en hel del invändningar så fick Gud som han ville och han lät Mose gå till Egypten för att säga till Farao att han skulle släppa Israels barn. Och Egypten är ju en bild för oss kristna på den här världen och Farao är en bild på den här världens fuste, den onde som har alla människor i ett slavgrepp. Nu ska vi se vad Farao säger när Mose kommer till honom och säger att han ska släppa sitt folk. Och Det kan vi läsa om i Andra Mosebok, Femte kapitlet. Där säger Mose och Aron så här till farao. Så säger Herren, Israels Gud, släpp mitt folk så att det kan hålla högtid åt mig i öknen. Men farao svarade, vem är Herren? Skulle jag lyssna på honom och släppa Israel? Jag känner inte Herren, inte heller tänker jag släppa Israel. När någon vill följa Herren så kommer invändningen från den onde. Jag vill inte släppa den här människan. Jag känner inte Herren och vill inte ha med honom att göra. Men Mose har fått uppdraget från Gud att befria Israels barn från Egypten och från slaveriet under farao och för att det ska bli verklighet så låter Gud, Mose utföra tio olika plågor som drabbar Egypten så att de till sist är beredda att släppa Israels barn. Men vi ska se på vad det är för invändningar farao har, för han har fler invändningar när Mose och Aaron säger att Israels barn ska släppas. Vi kan titta i det åttonde kapitlet i andra Mosebok och den tjugofemte versen. Och där säger Mose igen till eh, eh, farao att han ska släppa Israels barn. Och då säger farao så här. gå åt och, och offra åt er Gud här i landet. Men Mose säger, det skulle inte vara riktigt att göra så. Vi offrar nämligen åt Herren vår Gud sådant som är avskyvärt för egyptierna. Om vi skulle offra inför egyptiernas ögon sådant som det avskyr skulle det säkert stena oss. Vi vill gå tre dagsresor ut i öknen och offra åt Herren vår Gud så som han befaller. Farao kan tänka sig att Israels barn får offra åt Gud, men i Egypten. inte någon annanstans. Men Moses säger att vi vill gå tre dagsresor från Egypten. Och nu ska du som tittar lyssna noga därför att tre dagsresor, tre dagar i Bibeln betyder någonting alldeles speciellt. Det betyder nämligen att en människa kommer in i uppståndelselivet där hon har blivit korsfäst, död, begraven och uppstånden med Kristus. Och Det ska vi göra också. Och Därför betyder tre dagsresor att vi kommer så långt bort från världen så vi kan leva i uppståndelselivet. Farao vill alltså att Israels barn ska offra i Egypten och att Gud ska jämställas med Egyptens gudar. Det här har vi exempel på i vår tid. Och Vi brukar kalla det för synkretism. Det vill säga att Vi firar gudstjänst som kristna tillsammans med människor som tillber Gud från andra religioner. Var och en tillber Gud på sitt sätt. Och den onde motsätter sig kravet på skilsmässan från världen, som Gud vill. Men Gud är helig, och han har ingenting... Och Han vill inte att vi ska fira gudstjänst och tillbe honom tillsammans med människor som dyrkar andra gudar. Men detta har Satan ingenting emot. utan... Gud vill att vi ska leva det kristna livet avskilt ifrån den här världen. Faraos andra invändning är den här, Ni kan offra åt Herren är Gud i öknen, men gå bara inte för långt bort. Att inte gå för långt bort om människan inte helt avskiljer sig från världen utan har ett ben i världen och ett ben hos Gud, i Guds rike kommer hon förr eller senare att glida tillbaka till världen. Och Det leder bara till att en sådan människa kommer in i större svårigheter. Nej, för att kunna leva det kristna livet behöver en människa helt och fullt bli avskild från världen så att inte det inte finns någonting som hindrar och drar människan tillbaka till världen. Faros tredje invändning är att i det tionde kapitlet i Andra Mosebok. Ni kan gå och offra åt er Gud men bara ni män får gå iväg. Barnen får stanna kvar i Egypten. Men Gud vill att hela familjen ska vara med när vi tillber Herren. Och vilket löft, trösterikt och löftesrikt ord är det inte till alla föräldrar som ännu inte har sett att deras barn är med på vägen. Att Gud vill att hela familjen ska vara med i tillbedjan av Gud och att vandra det kristna livet. Och Sen kommer vi till en ytterligare invändning ifrån Farao där han säger så här att ni får gärna gå iväg men ni ska inte ha med er någonting att offra. Och då säger Moses så här, du måste låta oss få med slaktoffer och för att offra åt Herren. Vi vet inte vad vi ska offra åt Herren innan vi kommer dit till den platsen där vi ska offra. Och Det innebär att vår frälsning i Kristus Jesus måste vara ett fullbordat faktum innan vi kan få ett rätt begrepp om vad det är att tjäna Gud och att hålla Guds tjänst inför Gud. Gud vill äga allt hos oss människor, både ande, själ och kropp. och Ingen människa är sin egen Herre Ty antingen har hon Gud som sin herre, eller också har hon den onde. Det här slutar med att den sista plågan går över Egypten där Gud dödar allt förstfött. Och för att skydda Israels barn så ska de ta ett lamm och slakta det, och så ska de äta det in i sitt hus och så ska de stryka blodet från lammet med en knippa i isop på dörrposterna och på det övre dörrträdet. Och sen är de fria att komma, kunna dra ut ifrån Egypten när morgonen inträffar nästa dag. Och det här är en utav de starkaste förebilderna i Gamla Testamentet på vad Jesus gör för vår del. Israels barn var skyddade från Guds vredesdom genom blodet som var struket på dörrposterna och det övre dörrträdet. Och på samma sätt är vi skyddade ifrån Guds vredesdom när vi stryker Jesu blod på vårt hjärtas dörrposter. Någon undrar hur kan detta gå till och hur kan detta ske? Jag förstår det inte riktigt. Jo, då är det så här att vi alla människor har syndat och lever åtskilda från Gud. Men Gud är nådefull, Han är barmhärtig och Han är kärleksfull och han vill rädda oss människor från det onda och han vill föra oss människor in i en ny gemenskap med honom. Och det kan bara ske på ett sätt. Jesus säger när han börjar sin gärning Omvänd dig, till himmelriket är nära. Vi behöver omvända oss från det gamla sättet att leva och vi behöver börja leva på ett nytt sätt. Och när Jesus instiftar nattvarden så säger han Detta är mitt blod, förbundsblodet, som är utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Vi behöver få våra synder förlåtna inför Gud. Och det kan inte ske med mindre än att blod utgjutes. Och Under gamla förbundets tid så var det kalvar och blockars blod som utgjöts, men det var bara tillfälligt under uppskovets tid, ända till dess att Jesus kom och var det fullkomliga offret, en gång för alla. Och när Jesus hänger på korset, lider och dör i vårt ställe, ta på sig det straff som vi egentligen skulle ha då är Gud tillfredsställd med att Jesus har tagit det på sig. Och Johannes döparen säger när han får se Jesus Se Guds lam som borttager världens synd. Hur kan det här då gå till? Jo, när du omvänder dig som människa bekänner din synd inför Gud, Be Gud om förlåtelse för att du har levt på ett felaktigt sätt inför honom och åberopa dig av att Jesus har lidit och dött i ditt ställe och tagit straffet på sig. När du gör det uppriktigt av hela ditt hjärta inför Gud då är Gud nådefull och barmhärtig och då ger han dig sin stora gåva. Och vad är detta? Jo, det är på nytt födelsens under. I Johannes evangelium i första kapitlet står det så här om Jesus. Han kom till sina egna, men hans egna tog inte emot honom. Men åt alla så tog emot honom gav han rätten, eller gav han makten, att bli Guds barn. Och de har blivit födda, inte av någon människas vilja eller av något kötts vilja, utan de har blivit födda av Gud. Och Jesus säger i sitt nattliga samtal med Nikodemus i Johannes tredje kapitel säger han till Nikodemus, du måste bli född på nytt för att kunna se Guds rike. På nytt födelsen är en Guds gåva till dig därför att Gud älskar dig och vill dig väl. Men han vill att du ska komma in i en upprättad relation med honom på det sätt som han har tänkt sig. och det gör han genom att han föder dig på nytt och det sker djupt inne i din ande. När den heliga ande kommer i kontakt med din ande så blir du född på nytt. Det uppstår ett nytt liv, ett oförgängligt liv i din ande. Det är Guds stora gåva till dig som människa när du tror tar till dig att Jesus har tagit straffet på sig, som du egentligen skulle ha. När du omvänder dig och vill börja leva ett nytt liv tillsammans med honom. Och Detta symboliseras av att Israels barn åt påskalammet. De var inne i huset, de åt påskalammet och de stryk med en isopknippa blodet runt dörrposterna. Och på samma sätt får du stryka Jesu blod runt ditt hjärtas dörrposter så att du har möjlighet att bli född på nytt och uppleva på nytt födelsens under. De skulle använda sig av en isopknippa för att stryka blodet vad kan det ha för betydelse för oss då? Jo, isop var en liten oansenlig växt, några decimeter hög bara. Och att ta en isopknippa och stryka runt dörrposterna handlar om att du behöver inte ha en stor tro för att kunna förstå vad på pånyttfödelsens under innebär. Du behöver inte ha en teologisk ingående förklaring på vad detta innebär. Du behöver bara en liten tro att handla på för att göra detta. Och så kommer på pånyttfödelsens under att ske i ditt liv. Och du kommer att få uppleva att det finns en andlig verklighet du kommer att få uppleva att Gud är din far, jag är hans barn. Du kommer att få uppleva att Gud är din frälsare och du kommer att få uppleva att den helige Ande är din hjälpare. Detta kommer du att få uppleva på ett sätt som du inte har gjort tidigare när du i tro tar till dig detta. Och Det är Guds stora gåva till dig, av kärlek till dig, av nåd. Och det kräver ingen motprestation ifrån dig mer än att du omvänder dig och i tro tar till dig detta. Så börjar det kristna livet. Och så börjar också uttåget ur Egypten för Israels barn. Och så skulle de äta påskalammet helt och hållet. De skulle steka det, och ingenting fick lämnas kvar. Och Det betyder för oss att vi ska ta till oss Jesus helt och hållet med allt vad han har för att vi ska kunna tillgodogöra sig det som finns i honom så att vi kan leva det kristna livet på ett fullödigt sätt och växa upp till en full och härlig frälsning. Och när Israels barn har ätit påskalammet och alla förstfödda i Egypten har blivit slagna utav Guds vrede då är Farao beredd att släppa Israels barn så att de kan börja uttåget ur Egypten och det står att ingen fot staplade utan de kunde gå starka och stadiga ut ur Egypten. Och egyptierna hjälpte till och med att de skulle komma ut ur landet, för de var så rädda att de skulle förgås om Israels barn inte lämnade landet och det står till och med att inte en enda hund gläfste mot Israels barn när de lämnade Egypten. Så stor är Guds makt när vi vill omvända oss och leva ett helöverlåtet kristet liv tillsammans med honom. Och så tågar Israels barn ut ur Egypten med allt vad de har och de får dyrbarheter med sig från egyptierna och i nästa avsnitt ska vi se vad som händer när de har kommit iväg från Egypten. Då vill jag sammanfatta det här avsnittet så här. Du som lever som människa idag, som ännu inte har blivit kristen, ta emot Jesus som din frälsare, omvänd dig ifrån ditt gamla sätt att leva, be Gud om förlåtelse för dina synder, Tacka för att Jesus har tagit på sig straffet för det sätt som du har levt och att hans blod är utgjutet till rening för dina synder. Börja ett nytt liv tillsammans med Gud som din Far, med Jesus som din Frälsare och med den heliga Ande som din Hjälpare. Tacka Gud för pånyttfödelsens gåva som han ger dig när du upplever att det finns ett annat sätt att leva det kristna livet på. Och så slutar vi det här avsnittet med att jag vill be till Herren för dig som tittar och lyssnar. Kära himmelska Fader, jag tackar dig för ditt levande och skarpa ord. Nu ber jag dig för var och en som har lyssnat och tagit till sig det här ordet. Låt det bära frukt i ståndaktighet, låt det bli ande och liv. Låt det leda till frälsning för den som inte har upplevt frälsningens glada nyhet tillsammans med dig. Tacka dig Fader för du mäktig att kunna verka vad till ditt ord är utsänt. I Jesu välsignade namn. Amen.